Bygga en hundkoja till slaven. Nej. Ja, välkommen till en ny video. Idag ska Sixten och jag bygga ett litet projekt. Vad ska vi göra? Ett tak till Herbert eller / vår gräsklippare. Ett tak till våran robotgräsklippare. Och vi har bara en dag på oss. Semestern är slut, så det här är ju Eller för dig. ett lördagsjobb. Hur ska vi göra, Sixten? Visa. Vi ska bygga ett tak här så att det inte regnar in på honom. Och sen tänkte vi sätta gångjärn här och kedjor. Ungefär det. Ungefär det. Vi ska hitta lite gammalt spillvirke här på tomten. Jag tror att vi har ett gammalt plasttak. Kan vi filma där borta? Ja, vi ska titta där nere. Jag tror vi har ett gammalt plasttak där nere. Och någon plyfaskiva och lite grejer. Ja. Så blir det en list i bakkant och sen gångjärn, så fäller vi upp och ner ett tak bara. Med lite kedjor eller snören eller rep eller någonting. Vi får se vad vi hittar. Häng med! Här har vi lite spillvirke. Jag tror där bakom också finns det ett plasttak. Vi går och tittar på det först. Här har vi ett gammalt plåttak. Det är lite likt. Antagligen till träkoja. Den här måste vi kunna använda. Den här. Ja. Där var spola av lite. Perfekt, Stina. Perfekt. Kan jag vänta med den? Vad säger du? Vänta med den. Kolla höjden här. Här blir det bra. Ska du såga? Okej. Ska du såga? Sätt det här. Ja, det är det. Där. Trycker man för att få ner klingan. Så. Och där Och där gasar du. Så följer du bara spåret där. Sätt det här. Så. 2 händer. Full fart. Så full fart på sågen innan du kör på. Okej? Ja. Ska gasa. Vi tänker förstås på säkerheten. Jag har till exempel både spiktrampsula och stålhätta. Här hittar lite spillvirke från när vi rev fyrlysrådet. Och byggde träkoja. Ja, precis. Det kan vi använda. Det kommer inte gå. Nej. Nu dra där. Va? Dra upp där. Sätt det här. Bra. 90. Här kapar vi. Det var för långt. Håller den svarta istället. Men det är ju mycket svårare. I den svarta. Ja. Med vänster hand. Men vadå vänster? Man ska ju köra så här. Vet du vad? Se att du håller sågen snett nu. Ja. Och så håller du. Det händer alltid så. Varför såg jag snett? Sätt det så. Då har du armen hela vägen, ser du det? Ja. Sågen upp hela armen så sågar man rakt så. Men här, då såg man ju snett. Så vinkelrätt med knäna och sen sågen så. Sätt det på knä. Aj! Så.
sätter du tummen och så drar du bakåt först. Så du kan hoppa lite närmare häråt. Toppen, såga på. Varje drag så kommer det på. Bra! Grymt! Perfekt, rätt på strecket. Du är trött? Ja, det är kramp. Jag hämtar 2 till. Hämtar. Bra. En kvar. Jag var lite längre. Här kommer Herbert. Hej hej. Vet du vad? Ska jag lära ett trick? Här, stopp. Knacka till den med hammaren först. Så. 2 händer. Det är intressant hur enkla handgrepp är så otroligt svåra för de som aldrig gjort dem. Jag var på besök i en nybyggd bilfabrik för några år sedan. Stan hade i stort sett inga industrier sedan tidigare, så fabriken var tvungen att börja med att lära ut de allra enklaste verktygsmomenten. Bland det första de lärde ut var att hålla en skruvdragare med en hand, plocka upp 2 skruvar ur en låda med den andra. Inte 1 skruv, inte 3, utan 2 skruvar. Det handlar om att få in känslan i kroppen, att få det att kännas naturligt. Det finns massor med sådana moment som för en invand människa går helt automatiskt, men som för en annan känns helt avigt. Det roliga är att upplärningskurvan går spikrakt uppåt och framstegen märks efter bara några gånger. Långsamt, långsamt. Bra. Ska vi ta slagskruvdragaren istället? Så. Så den där blir inget ryck eller vrid. Den där bara drrr. Den bara knackar i. Ja. Det var bättre. Ja, så nu kan vi köra den här sidan. Ja. Sixten. Ja, han drog och badade istället, men då blir det lugn och ro här. Jag hittade en gammal vajer i källaren. Det går väl säkert med kedja också. Eller snöre, rep. Men här tar vi. Vi ser om vi orkar dra av den med hovtången. Det kan ju bli intressant. Varför känner man sig alltid som dynamit-Harry när man gör såna här saker? Nu blir han ledsen. Sen köpte jag såna här vajerlås som man skruvar åt. Får se hur länge det håller. Är det visst slut på lugnet igen? Som jag sagt så tidigare, så han som byggde huset, han var verkstadschef på Bromma flygplats. Så att man kan väl tänka sig att den här vajern är någon vajer till att fälla stolsryggen på flygplan kanske. Vi säger det. När man trycker på knappen där och skjuter bak, då är det en vajer som, eller bordsbrickan, eller varför inte klaffarna. Det är roligare. Klaffarna ut på vingen. Vajer. Förr i tiden i alla fall. Nu är det nog hydraulik. De här små muttrarna. Man kommer en sjättedels varv innan man måste ta om. Det tar en jädra tag och tajta de här.
Får vi se om Herbert gillar det här nu då. Men ja, jag är nöjd.